Erik Sundström tränar golf på Sundsvalls golfklubb. Han är här varje dag och kör sina pass för att nå sitt mål att bli ett proffs i golf. Och vi ska ta ett litet samtal med Erik. Hej Erik! Hej då! Hur mår du? Det är bra. Hur känns det med golfen nu inför säsongen då? Det känns bra. Det gör det? Ja. Mycket träningar nu i vintern och så. Du sa någonting om att 64 gånger in i musallen. Yes. Stämmer det? Mm. Och du tränar varje gång? Ja. Det syns ju på din nya sving också att du får till det bättre. Mm. Vad är det som har gjort bäst med det tycker du? Det är väl att...